Hej och välkommen till en ny video. Detta var verkligen inte igår, jag vet inte senast gången jag filmade. Jag filmade när jag var i London. I slutet på maj så var jag i London på en semester. Och jag filmade självklart allt. Men nu när jag skulle redigera det här 3 veckor senare, jag har skjutit upp det, jag har haft väldigt mycket annat för mig om dagarna, men en dag så satt jag med ner och skulle redigera det, så skulle jag föra över det från kameran till datorn, och då visade det sig att jag bara har klipp från min sista dag där och den dagen jag reste. Och sen inte allting, alltså jag vet inte, det var typ halva sista dagen och sen dagen jag reste, men då filmade jag bara på morgonen. Så resten av alla dagar jag var i London är helt borta. Så det är jättetråkigt, men tyvärr så kommer jag inte kunna ladda upp en London-video för att de är borta. Som ni kan se i titeln så är inte detta vilken video som helst, utan det är min Coldplay-video. Eller alltså, ja, jag ska på Coldplay i alla fall, jag ska se Coldplay och det är den videon. Idag är det lördag den 8 juli och imorgon söndag den 9 juli så ska jag se Coldplay i Göteborg. Jag jobbar senare idag och till kvällen. Jag vet inte när jag slutar. Jag kan sluta 7, kan sluta 8. Det beror på hur lång tid det tar att stänga. Men på grund av det så kan inte vi åka till Göteborg idag, utan vi kommer få åka till Göteborg imorgon. Vi har bokat tåg som går klockan 7:50 imorgon. Bitti tidigt. I och med att jag inte hinner packa tidigare ikväll under dagen idag, så är det nu på morgonen idag som jag får ta och packa mina grejer. Jag har redan tagit fram allting som jag ska ha med mig, så jag tänkte bara att jag skulle visa vad jag ska ta med mig. Jag ska gå på konserten med min kompis Lin, så det kommer bara vara jag och en annan tjej som ska se Coldplay tillsammans. Och både hon och jag jobbar, så det blir en väldigt snabb visit till Göteborg. Så vi åker imorgon på söndag och så åker vi hem på måndagen senare på eftermiddagen. Vi kommer komma hem väldigt sent, men vi liksom kan inte stanna längre för att vi jobbar. Jag jobbar dock inte på tisdag, men det kan vara så att hon gör det. Så det blir en snabbvisit en natt. Så då tänker jag att jag packar i denna bagen. På måndag tänkte vi kolla runt lite i Göteborg. Tåget går inte förrän 15 någonting. Så då tänkte vi att vi skulle upptäcka Göteborg. Men det ska ju självklart regna på måndag. Roligt. Så jag har tagit med mig ett par jeans här. I och med att det ska regna så känner jag att det är bra att ha långbyxor. Regnade så vill man ju helst ha det. Och sen så har jag också valt att ha denna toppen till. Sen har jag även bara en tjocktröja här. Om det blir kallt på konserten eller när vi åker imorgon eller ja, någon gång. Det är alltid bra att ha med sig någonting över axlarna. Självklart kommer jag ta med mig mitt lilla stativ. Jag ska ju som sagt filma som jag gör nu, så att stativet måste alltid med. Sen här har vi konsertoutfiten. Alltså jag hade ingen aning om vad jag skulle ha. Alltså jag har typ inte så mycket kläder just nu. Så att jag visste inte vad jag skulle ha på mig. Så det blir en vit kjol här. Och sen bara ett lila linne. Jag kände att jag ville ha något färgglatt. Och då fick det bli det. Sen har jag min necessär här. Den är väldigt full nu. Och den är inte ens färdigpackad. Jag har inte glömt att lägga ner rengöringen för att ta bort sminket. Ja, det var ju bra. Men här i necessären så är i alla fall allt smink jag ska ha med mig. Är det bara en ansiktskräm. Och sen ska jag ha med mig min X-Lash. Och sen så har jag lite fler grejer här på sängen. Jag har lagt allt här på min säng. Det är bara underkläder jag har med mig mer. Vad jag ska ha på mig imorgon när vi reser. Jag tänkte ha en klänning i och med att det ska vara så himla varmt. Vi kommer ju gå till bussen jättetidigt. Men det är ju ändå varmt sen när vi kommer fram. Så i så fall får jag frysa benen och så har jag bara min tjocktröja över. Sen ska jag även lägga ner mina laddar till min klocka och min telefon. Jag har tyvärr läst ut min bok och jag har ingen annan. Jag håller på att beställa böcker, men jag vill beställa med något
erbjudande och det har inte kommit någonting. Så för att ha någonting att göra på tåget dit och hem så ska jag ta med mig en sån här kryssbok. Jag tänker inte att jag ska fortsätta filma idag. Jag tänkte bara att jag skulle visa vad jag ska ha på mig och vad jag ska packa med mig till denna trippen. Så ska jag filma igen imorgon när vi åker tidigt på morgonen. Så vi ses igen imorgon. God morgon, nu är det söndag och konsertdagen. Jag är så taggad. Klockan är 7:06 exakt. Och jag ska gå om 10 minuter. 7:20 ska jag gå för att ta bussen. Jag ska nu, jag har packat ner allting i min väska här. Det enda jag har kvar är min telefon. Tror jag. Ja. Sen så ska jag nu lägga ner frukost. Jag har inte ätit frukost, jag tänker att jag är på tåget. Det är någonting min familj gör. Ska vi åka tidigt så äter vi på i bilen eller i tåget. Så jag har 2 stycken mackor här som är ostmacka som jag bara har brett, gjorde jag igår kväll. Sen har jag en iste här. Jag har inte hunnit handla någonting så att jag hittade detta hemma. Så iste persika fanns hemma. Och sen så självklart så behöver jag koffein. Och jag är en Celsius tjej. Och det jag hittade hemma var denna kiwi guava. Den är supergod. Så att det är kul. Nu har jag packat ner allting. Något jag glömde att packa ner igår var biljetterna. Jag har biljetterna på telefonen. Men jag har även bett min mormor att skriva ut dem. För att för säkerhets skull. Alltså det är inte så att min telefon skulle dö. Men man vet aldrig om någonting händer med telefonen. Och då kommer du inte in och det är ju jättetråkigt. Nu är klockan 10:00, jag ska lägga ner den här kameran och gå upp och hämta min telefon som fortfarande ligger på laddning i mitt rum. Sen så drar vi mot Göteborg. Nu sitter vi på andra tåget från Lund till Göteborg. Första tåget vi tog, det är ju då från hem till Lund. Och det är ju, vi går ju på, vi gick inte på första stationen, men liksom, för vi går på liksom i Vejholms stad, fast andra stationen. Och då är det ju liksom stadstation, så då fick vi ju plats utan problem. Vi bara satte oss någonstans med bord och fick jättebra platser. Men nu, så vi skulle vänta en timme i Lund. Det gick ju tåg till Göteborg 5 minuter efter vi kom fram, men det kunde vi inte ta för SJ ville att vi skulle ta ett tåg senare, en timme senare. Nästa tåg, och detta tåget är ju vi på nu. Och det är så fullt, det är proppfullt. Och vi betalade på SJ så vi fick platser. Men vi visste ju inte var de var, för det stod inte vilken vagn det var när vi gick på. Så vi bara ställde oss och stod. Men sen när vi åkte 2 stationer, Helsingborg, så gick vi upp och då fick vi våra platser. Så nu sitter vi här. Nöjda. Vi är väldigt nöjda. Linn äter på en Marabou som vi köpte. Ja, eller hur? Som vi köpte i Lund. Och jag ska äta min Subway-kaka, för vi åt Subway som lunch. Lund. Nu mot Göteborg. Nej, Mölndal ska vi egentligen, för att det går inte tåg till Göteborg. Nu har vi kommit till Göteborg och till hotellet. Från Mölndal så skulle vi ta en buss till Göteborg. Och det gick faktiskt väldigt bra, vi fick vänta 20 minuter tills bussen körde iväg. Det var väldigt, väldigt varmt i bussen dock. Och sen var det också lite trafik. Men det gick ändå bra för att det kunde gått så mycket sämre. Så, och det var jätteskönt. Och sen så gick vi då till hotellet. Och så har vi varit här sen dess. Vi har båda duschat. Och jag tänkte att jag skulle börja i alla fall att öppna min flaska bubbel här. Tänkte vi skulle dricka lite nu när vi ska se på Coldplay. Jag är i badrummet nu, för man vet inte om den så här skummar över. Det brukar jag göra, och nu har jag också varit på en resande fot från stan till Göteborg. Jag har varit i en resväska hela dagen, så att det lär behövas. Här har vi ett vinglas. Det fanns inget champagneglas såklart, men vinglas funkar lika bra. Lite mycket, men det kör vi på. Skål. Nu är vi på Brödernas och vi har precis fått in vår mat efter lång väntan. Jag tog en barbecue-burgare med söt fries.
Och Clint, vad tog du för en greva med vanliga fransch. Ja, och så tog hon en alkoholfri briska päron med persikasmak och jag tog en flädersider. Nu är klockan 8 och vi är precis nästan utanför Ullevi och förbandet började 20:30 så att vi är ju lite sena, men alltså det är ju förbandet så att det är lugnt. Det tog en tid på restaurangen, vi fick inte maten och sen så var det lång tåkö, så nu är vi i alla fall här. De har inte börjat spela, det är det viktigaste. Det är massa folk runt oss, framför oss, bakom oss, så att det är lugnt. Nu ska vi gå in och se Coldplay. Nu är klockan 9:50 och vi ska äta frukost, hotellfrukost. Efter konserten igår så bara däckade vi när vi kom hem, vi var jättetrötta. Vi hade utgången. Ja. Ja, vi gick ju ändå till ett ställe och tog en drink, men när vi satt där så insåg vi hur jäkla trötta vi var. Så att vi drack upp det som vi beställde och sen så gick vi hit och la oss. Så att, ja, vi var väldigt trötta. Men nu blir det hotellfrukost som vi är så himla taggade på. Nu är klockan 11 och vi ska checka ut från hotellet. Detta blir Lins outfit för dagen. En blå klänning från Vida Moda. Och en jeans. Och sen så en jeansjacka från H&M. Skor från Adidas. Och ja. Och här har vi min outfit, jeans från Abercrombie & Fitch, denna från Urban tror jag. Ja, vi ska checka ut nu för klockan är 11 och sen ska vi gå runt i Göteborg. Jag tänker att jag lägger ner den här väskan för jag har så ont i axeln från gårdagen så att jag kommer filma resten från min telefon. Nu är klockan 21:30 och vi sitter på sista tåget och... Vilka resa vi har haft. Storytime när du kommer hem. Ja, alltså nu men alltså det var. Nu är detta jag från redigeringen. Jag tänker att jag förklarar nu istället vad som var problemet med hemresan. Jag bestämde att istället för att vi skulle ta den här ersättningsbussen som vi skulle ta från Göteborg till Mölndal för att det inte gick tåg till Göteborg centrum, så tyckte jag att det var bättre att vi skulle ta en kollektivtrafik buss från vårt hotell, en busshållplats som låg precis utanför hotellet, till Mölndal. Och jag hade kollat fel på tiden. Jag hade fattat som att tåget gick när egentligen det var bussen som gick vid den tiden. Alltså ersättningsbussen gick 19 över, men jag tror det var tåget som gick 19 över. Så då tog vi en buss som vi skulle vara framme så vi skulle hinna med tåget som gick 19 över. Vi stressade och sen jättemycket i Mölndal. Gick på ett Öresundståg som vi skulle ta. Vi tänkte inget mer på det för att vi var så stressade så vi bara liksom gick på tåget. Och liksom när vi sitter på tåget liksom, så inser jag att
när vi redan har skjutsat iväg en tjej som satt på våra platser. För som sagt så hade vi ju reserverade platser för att jag hade bokat våra tågbiljetter via SJ. Då skjutsar jag iväg en tjej och när vi sitter där så inser jag att tåget går ju inte 19 över, utan det går ju ja, typ en 20 minuter, halvtimme senare. Det var ju ersättningsbussen som gick 19 över. Men vi tänker inte på det, vi tänker bara att vi får sitta på tåget länge och det var typ ingen problem. Men sen 19 över så rullar tåget iväg och vi bara, men vänta lite, va? Vad händer? Då ser vi att tåget, vi sitter på fel tåg. Så tåget vi skulle ta, eller som vi satt på, gick till Halmstad, men våra tåg skulle gå till Danmark. Så vi sitter på fel tåg. Som tur är kom ingen tågvärd eller någon som kollar biljetten, så vi går bara av nästa station och inget mer med det. Sen väntar vi där i Kungsbacka på nästa tåg. Inga problem då heller. Inga problem på det tåget som gick från Kungsbacka, eller ja, från Mölndal till Lund, fast vi gick på i Kungsbacka. Sen när vi kommer till Lund, så som sagt, som jag sa, på vägen dit så var det ett tåg, vi skulle ta tåg som gick en timme senare, men det gick ju ett tåg 5 minuter efter vi var framme. Vi tänker att vi ska prata med en tågvärd, men vi ser ingen, så vi, för att vi ska göra rätt för oss i och med att vi har fel biljett, så köper jag på tåget en ny biljett via våran länstrafikapp, för att det är billigare och när man köper två så blir det 20-25%. Så att det var liksom, ja men 222 kostade typ. Så då köper jag det, och för att den biljetten ska vara giltig så måste man aktivera biljetten, och då aktiverar jag den biljetten när jag ser tåg, eller alltså vad heter det, konduktören. Och då så säger han till oss att våran biljett är ogiltig. Han bara så här, nej, jag kan inte göra någonting med det här. Så vi hade en ogiltig biljett. Han säger att vi ska behöva betala böter 1500 på grund av att jag aktiverade biljetten när jag såg honom. Tydligen får man inte göra det. Jag hade ingen aning, för jag vet inte, jag har aldrig haft problem med det här innan, så jag visste inte det. Så på grund av att jag aktiverade när jag såg honom skulle vi behövt betala 1500 kronor i böter var. Och det var jobbigt med att stå där med han som var jätteotrevlig och inte alls ville hjälpa oss när det var sent på kvällen och vi inte var sugna på att vänta en timme på nästa tåg. Jag visade inte honom våran egentliga biljett, för att jag tänkte att då skulle han bara säga ännu mer fel, bara åh, ni har en till biljett på fel tåg, och alltså så här, att han skulle vara ännu mer emot. Så jag visade inte ens SJ-biljetten. Men vad som hände var att vi fick gå av vid nästa station som är Hässleholm. Så fick vi vänta där en timme och sen så kom vi på det tåg som vi skulle ta. Glad hemkomst, eller vad man kan säga. Klockan är just nu 23:28 och jag kom precis hem. Har kommit in till mitt rum precis. Konserten var bra, vistelsen i Göteborg var väldigt bra, förutom att det regnade hela dagen idag. Vet du, var jättetråkigt, men Lin hittade i alla fall en regnjacka så att hon kunde ha den. Jättebra, jag fick låna hennes jeansjacka, för jag hade ju bara denna. Men vi är i alla fall hemma, konserten var superbra. Jag är jättenöjd över den här resan, förutom resan hem. Men det är ju inte själva resan. Jag ska nu ta och lägga mig. Jag avslutar då självklart videon här. Jag filmade ju ingenting idag i Göteborg. Det blev inte så. Vi träffade min kompis Julia, som är min norska kompis, i Göteborg. Hon var på konserten i fredags. Jättetrevligt, det var hon och hennes mamma. Så det gjorde vi idag. Sen så gick vi bara ut i Göteborg. Ville leva i stunden, så jag filmade ingenting. Men jag hoppas ändå att ni tyckte den här videon var bra. Då får ni jättegärna gilla den här videon. Och så hoppas jag att vi ses i min nästa video.